God eftermiddag och välkommen till Rapport. Den 17-åring som suttit anhållen på sannolika skäl för mord på en polisman i Biskopsgården har idag häktats för mord och mordförsök. Det beslutade tingsrätten i Göteborg. 17-åringen nekar till alla misstankar enligt hans advokat. Åklagaren uppger att 17-åringen har kopplingar till ena sidan i en pågående gängkonflikt. Man kan ju säga att det finns liksom flera olika konfliktmiljöer i det här området, och det här touchar kanske en av dem, och det är så vi har gjort bedömningen i dagsläget. Så att personerna i sig kan vara knutna på ett visst sätt som gör att vi kan säga att vi rör oss i konfliktmiljön. Har den här personen koppling till någon av de kriminella grupperingar som ni bedömer är i den här konfliktmiljön? Ja, vi menar att man är kopplad till den ena sidan av konflikten och målsägande till den andra sidan av konflikten i stort. Nu till Filippinerna, där minst 45 personer uppges ha omkommit när ett militärflygplan missade landningsbanan och kraschade. Det uppger landets försvarsdepartement. Ytterligare ett 50-tal människor har räddats ur vraket. Olyckan inträffade i förmiddags lokal tid, och bland offren finns både militärpersonal och civila. I Sverige fortsätter coronasmittan att minska, men samtidigt har en allt större andel av de som ändå testar positivt den så kallade delta-varianten. Spridningen av delta-varianten är fortfarande låg i de flesta regioner, men i ett par regioner så håller den på att bli dominant. SVT har undersökt hur stor andel av alla fall som testas för mutationer som delta-varianten utgjort de två senaste veckorna. I region Stockholm och Kronoberg har nu drygt var tredje smittad delta-varianten. I Västmanland utgör delta-varianten 4 av 10 smittade, och i Blekinge och Uppsala är nu vart annat fall delta-varianten. I Värmland, som hade en tidig smittspridning av delta, är nu den varianten helt dominerande med 90% av alla fall. Läget ser bättre ut i Värmland nu jämfört med våras, men delta-varianten innebär ett nytt orosmoln, menar smittskyddsläkare Anna Skogstam. Det är klart att det blir ett väldigt bekymmersamt läge. Det är mer oförutsägbart, och det ställer stora krav på det personliga ansvaret. Det är det som jag framförallt tänker på. Och att vi måste vara väldigt vaksamma och ha god beredskap för att sätta in riktade åtgärder om det skulle visa sig behövas. Idag började Almedalsveckan, men denna gång ifrån riksdagshuset på grund av den rådande pandemin. Första talare var Vänsterpartiets Nooshi Dadgostar. Hon talade bland annat om privatiseringar, avregleringar och marknadshyror. Vi förhindrade ett systemskifte som skulle betyda högre hyror för Sveriges 3 miljoner hyresgäster. Vi har stoppat marknadshyrorna. Vänsterpartiet verkar ha gjort något som uppfattas som ovanligt i politiken. Stått vid vårt ord. Att ett parti agerar utifrån det de lovat folket chockade regeringen. Inga fler marknadsexperiment. Och nu vädret med Maria. Luftmassan blir allt mer ostadig. Svalare luft trycker även på från sydväst. Och vi går mot en måndag som bjuder på en hel del skurar i söder som kan ha inslag av åska. Lite svårt dock att säga exakt var de här skurarna kommer att falla. Så håll ett extra öga på himlen. Längre norrut upp över stora delar av Norrland är det fortsatt riktigt stabilt och varmt. Med en temperatur som lokalt kan nå upp över 30 grader. Och Rapport återkommer närmast klockan 18. Nu tackar vi för oss.